Hjalmar Ekdal, 22 år gammal, mittback. Är spelskicklig, har en bra passningsfot och gillar att styra försvaret. Det är en ära att spela för Djurgården. Att få träna med det här laget och dra på sig tröjan till matcherna är otroligt stort. När jag var liten kollade jag mycket på Maldini. Han var elegant och en otroligt duktig fotbollsspelare. Stödet från våra supportrar betyder allt för oss. Utan dem hade vi nog inte varit där vi är idag som klubb. Och glöm inte att allt du behöver för att vara redo hittar du på Stadium. Join the movement.